Hej. Sitter just nu ute i skogen faktiskt. Jag tog en liten avstickare på väg till en liten barnmarknad som jag ska vara med på. Och så blev jag så upprymd av det här. Vad vackert det är. Och så tänkte jag att jag stannar och bara ska berätta några ord om det blogginlägget jag gjorde igår om att ge upp. Och jag har fått lite respons på det att man ska väl inte ge upp. Och jag vill bara ge en liknelse på det jag menar med att ge upp. Och jag tror jag har skrivit om det innan, men jag vill bara berätta om det. Att när jag var mindre och jag skulle lära mig att simma. Jag var väldigt sen med att lära mig att simma i klassen. Och de andra hoppade i och krålade och hade sig. Och jag stod på startpallen när det var dags för stafetten och dök i. Och dök rakt ner, eller inte ens dök. Jag hoppade med fötterna för och de andra dök så här snyggt i och krålade iväg. Medan jag hade svårt att simma. Och jag vet under min tid att lära mig att simma så var det, jag kunde aldrig fatta det. Jag tyckte det var svårt. Folk bara hoppade rakt i och flöt. Och det bästa exemplet på just det här med att kunna flyta var min farmor. Och när man såg de här äldre hoppa i vattnet. De här kärringadopparna, om man ska kalla dem. Och min pappa med när de flöt ut i vattnet och bara la sig på rygg utan att röra en fena, helt enkelt säga. Utan att röra en del på kroppen så bara låg de och flöt på vattenytan. Medan en annan fattade inte alls hur det funkade. Och jag vet en special, eller Karina, simtränare, hjälpte mig. Och jag låg på kaklet jämte poolen eller i simhallen och gjorde de här bensprattlarna. Hon tyckte jag var duktig och jag såg de andra låg i vattnet och hade det härligt. Och ja, kämpade på. Och när jag väl hoppade i så fick jag den här lilla stödringen framför mig. Och ja, det tog ett tag innan jag började förstå hur det här funkade. Och jag tror det är lite det där med att släppa taget som var själva lösningen på allt. Att inte hoppa i och sprattla sönder vattenytan och i panik få kramp och kippa efter andan. Utan att faktiskt som min farmor och min pappa, de här bara lägga sig och försöka slappna av och lita på att vattenytan och ytspänningen bar dem. För det är det jag menar, det handlar om lite i livet också. Att jag tycker det är, ja, jag ska inte säga vad som är rätt och fel, men jag tror när man tittar ut i luften eller i rymden eller i bland molnen eller vad det nu kan vara, så det är för stort för att förstå. Det är en sån stor grej, och jag menar jorden fanns innan vi människor, och herregud, vad är det för energi som driver detta? Att det finns en slags, man skulle kunna våga lita på den ytspänning och den trygghet som finns, och att vi inte ska peta och krampa oss för mycket och ha annöd för mycket, för att vi stör ordningen av den ytspänning som redan finns. Och jag tycker det är en sån vacker liknelse när en annan själv la sig till slut på vattnet och idag också kan ligga och flyta och visa mina barn att det bär. Och jag tror det är en sån viktig gåva som för mig har varit viktigt, att det är klart jag inte bara ska ge upp, det är inte det handlar om, eller låta allting bara vara, utan självklart kan jag ha fokus och vilja göra saker i mitt liv, men jag förstår också att det finns en större ta hand om effekt som gör att jag kan vila rätt mycket i det jag gör och inte kämpa emot eller få den här krampen i kroppen kring saker jag ändå inte kan påverka, utan faktiskt tro att det finns en, ja, det finns en ordning kring det där, vilket också ger mig mer kraft att faktiskt, det är ungefär som simtagen igen, att när jag väl litar på utspänningen så betyder det inte att jag bara ligger där hela dagarna, utan faktiskt att jag kan utveckla mina lekar eller simma snabbare eller vara under vattnet längre, men det krävs en viss tillit, och det är det jag menar egentligen med att ge upp. Att ge upp till, ja, att lita egentligen på att det bär. Så, ja, det är bara att lyssna här. Fåglarna och allting, hur det bara funkar. Jag tror inte det är många fåglar som har panikångest innan de ska flyga från den ena grenen till den andra, utan det bara sker. Så det var bara det jag ville säga idag. Ja, 4 minuters blogginlägg från naturen. Nu ska jag på barnmarknaden. Tjingeling.